Det stora matsvinnet inom EU måste upphöra. Det kräver EU-parlamentarikern och moderatpolitiken Anna Maria Corazza Bildt. Välkommen hit. Ja, tack så mycket. Mat är ju en hjärtefråga för dig. Ja, precis. Jag brinner för maten i kvaliteten, inte i kvantiteten. Till exempel snabb makarona, inte italiensk pasta. Nej. Det finns en undersökning som visar att maten är på väg att bli en klassfråga. Ja, och här jag vill läsa en dikt som jag tycker sammanfattar detta här. Skriven av Lacha Alm. Pescatore Vesuvio. La Vesola Pompei. Och ni frestar mig. Men är det ett problem att fattiga människor äter sämre mat? Alltså, mat löser alla problemen. Till exempel, människor som svälter skulle må mycket bättre om de satt ner tillsammans och åt bra mat. Ja, sannolikt skulle de göra det. Du är från Italien. Ja. Jag vet att du har ett väldigt passionerat förhållande till mat. Det är väldigt viktigt för dig. Är Carl också matintresserad? Förlåt, vem? Carl, din man. Carl, min man, du säger... Carl Bildt som du är gift med. Nej, det ringer inte på klockan. Carl Bildt som du är gift med. Ja, Carl Bildt, ja, Carl Bildt. Ja, jag förstår. Nej, vi träffas inte jätteofta, vilket är tur. Ja, okay. Vi har varit gifta i 15 år, men tillsammans totalt 4 dagar. 4 dagar tillsammans. Ja, det är för mycket. Man måste få längta. Ja, det får man ju onekligen göra. Är han intresserad av mat och matlagning? Jag vet inte. Min man Carl är inte italiensk pasta. De har haft jättefina vaniljdrömmar. Jag skulle vilja att du åt upp det lite grann runt ansiktet. Så att din näsa står mer i paritet med resten av ansiktet. Prova, jättegoda. Alltså Carl, han är så djurisk. Jag tycker han ser ut som ett djur. Vilket djur då? En vandrande pinne. Nu är det så att jag och Anna-Maria funderar på att gemensamt åka till medla fred i Syrien tillsammans. Vi är ett levande bevis på att det går att leva ihop trots att det inte finns någon som helst kärlek. Ja, men ni har ju ändå en relation. Ni jobbar jättemycket. Och hinner aldrig ses 4 dagar på 15 år. Ja. Hur gör ni? Ja, vi brukar faktiskt ägna oss åt oss rollspel. Det går till så att jag kommer hem. Anna Maria är redan hemma. Varpå jag då kan kalla mig för gäst hos Hagga. Men Anna Maria, om vi går tillbaka till här med maten. Hur tror du att vi kommer äta i framtiden? Jag tror så här. När jag sjöng 4 bugg och en Coca-Cola. Fortsätt gärna prata så tar jag kamera 3 under tiden. Ja. Är det nödvändigt? Våga leva och våga chansa. Våga dansa, fira bugg och en Coca-Cola. Spela frisa med fräck musik. Tack så mycket för det, Carl. Då var vi uppdaterade på den låten. Det var länge sedan. Ni har ju båda jobbat med fredsmäkleri. Hur gör ni när det blir konflikter hemma? Ja. Det verkar ju inte helt otänkbart, menar jag. Vi försöker naturligtvis diskutera problemen så gott det går. Även om jag drömmer om att NATO kommer att bomba bort själva problemet. Tack så mycket för att ni kom hit. Tack.